De har kränkt alla hennes rättigheter. De har inte sett någonting i henne liksom. De har kränkt allt. Kommer ett stort antal människor till Sverige för att söka asyl. En av dem var den nu 19-åriga Lisem Sem och hon hamnade i Söderhamn. Hon var gravid och kom tillsammans med sin mamma år 2005. Efter 3 år i Sverige skickades Lis tillbaka till Kongo med den nu 4-åriga dottern Jessica. De skickades utan pass till ett land dottern aldrig sett och ett land som Lis inte sett på 9 år. Det är ett land i krig och ett land där det är straffbart att ha barn utom äktenskap. Det här är berättelsen om 2 unga människor vars öde bestämdes av den svenska migrationspolitiken. Lis och Jessica bodde hemma hos Maja Mohammed Noras och vi har pratat med henne om hur hon känner efter utvisningen. De har kränkt alla hennes rättigheter. De har inte sett någonting i henne liksom. De har kränkt allt. Ingen värdighet, ingenting finns kvar. Berätta lite om Lis bakgrund. Lis bodde i Kongo. Hon flyttade senare till ett annat land. Och så blev hon gravid och så kom hon till Sverige. Varför flyttade hon till Sverige? När hon blev gravid så var hon ogift. Hon var ung. Och i hennes land, där landet, så är det vanligt att hon blir mördad. Så läkarna bad henne att fly hit innan de skulle få reda på att hon var gravid. Hur kände du Lis? Hon bodde hemma hos oss. Hon var som en syster. Hur kom det sig att hon bodde hemma hos er? Det började ju med att vi kom i kontakt med henne genom kyrkan. Och sen gick hon hos Mona när hon var gravid. Sen så fick hon det utvisningsbeslutet och visste inte var hon skulle ta vägen, så då fick hon bo hos oss. Hur är Lis som person? Hon är stark, otroligt stark. Hon är snäll, omtänksam, rolig, humor, allt. Hur tycker du Migrationsverket och politikerna har betett sig mot Lis? Ja, klartext säger jag svin alltså. Reaktionerna efter utvisningen blev stora och söderhamnarna påbörjade kampen för att få tillbaka Lis och Jessica. På vilket sätt tycker du att Migrationsverket och politikerna har gjort fel? På alla sätt. På alla sätt faktiskt. Ja. Var du med när polisen hämtade henne? Nej, det var jag inte. Jag var inte hemma då. Hur gick det till när hon blev hämtad? Hon var på sin praktikplats. Och Jessica var på dagis. Då så åker polisen först hem till oss. Sen åker de till praktikplatsen och hämtar henne. 5 poliser var de. Och sen åkte de hem till oss. Och tvingade henne att packa hennes saker. Och rafsa ner det hon kunde. Och sen åkte de med polisbil till dagis. Och stormade in där och hämtade Jessica. Och så skjutsade de rakt upp på Arlanda. Jag kastade av dem där bara med bagage och grejer. Vad betyder Lis för dig? Hon betyder väldigt mycket för mig. Hon är en låga. Hon gör mig stark för att jag tänker på hur stark hon är. Hon är som en stora syster. Det blir så när man bor tillsammans. Mm.
Har du haft kontakt med henne sedan hon utvisades? Ja, jag pratade med henne i telefonen en gång. Det är så svårt att få kontakt med henne för det är dålig täckning. Och det är svårt att ringa också. Men ja, jag pratade med henne. Hon tycker att det är väldigt jobbigt och hon är deprimerad. Jessica, hon fattar ju ingenting. Hon säger bara, mamma, när ska vi åka till dagis och när ska vi åka hem? Och så är hon orolig för Jessicas hälsa på grund av värme och ingen vaccination och sådana grejer. Det finns inget hopp här. Det finns ingenting alls här. Jag bor med min mamma kompis. Det finns inget hem, det finns inget vatten. Det är svårt, det är svårt. Hur gör ni för att försöka få hem dem? Just nu så väntar vi bara, men tjata. Det är väl det enda man kan göra. Tjata på politikerna, få med sig folket, få människor engagerade. Ja. Artikel 14 är en av FNs deklarationer om mänskliga rättigheter. Och enligt den har alla rätt att söka och åtnjuta en fristad i andra länder om de är förföljda eller riskerar förföljelse. Lys riskerade förföljelse. Hon riskerade att bli mördad om de fick veta att hon var gravid utom äktenskap. Lys och Jessica är fortfarande kvar i Kongo, men kampen för att få hem dem fortsätter.